Då tackar vi för det och vi ska köra det sista grenen för detta första pass. Herrarnas 4x2, lite inmarschmusik tack. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey, ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey, ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey, ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Excuse me, beg your pardon, girl. Do you have any idea what you're starting, girl? Got me tingling, come to me mingling. Stepping off, looking bootylicious and jingling. When you walk, I see it, baby, girl. When you talk, I believe it, baby, girl. I like that thick, petite, and pretty. Little touches and ditty, like what the kitty like. Hey, ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Hey, ladies, drop it down. Just wanna see you touch. Vi har hela startbryggan fylld med 7 stycken lag på bana 1, Umeå, Bella. Nu ska vi se här så jag läser på fel papper. Vi ska ju läsa herrarna, så ska det vara. Då har vi på bana 2, förlåt mig, Luleå med Marcus Jonsson. 2, Emil Tavo. 3, Axel Borgström. Och 4, Johannes Persson. Vi har på bana 3, Umeå med Melvin Hellström, Albert Björk, Viggo Wemberg och Khaled Ahmed. På bana 4, Äger med Viktor Svärd, Alexander Rydefjord, Lia Sandström och Albin Svärd. Bana 5, Njurunda med Samuel Sjöqvist, Joppe Berlin, Jonathan Nilsson och Ludvig Götterström. Och på bana 6, Sundsvall med Viktor Kärnström, Peter Lidén, Simon Ryd och Lukas Sagmo. Fördel äger Viktor Svärd 26-59, en snabb öppning. Ja, Viktor drar ifrån 55-67. Mycket snabb öppning här. Och det är då Luleå / SKK som jagar ute på bana 6. Och då kommer bana 6, det är starkt här. Det var Viktor Kärnström som var i vattnet och vi har då växling så att vi har Alexander Rydefjord och för Sundsvall Peter Lidén.
Ja, det är Äger som jagas av lagsamverkan Luleå och SKK. Nej, det är Sundsvall på bana 6. Det är Äger som jagas. Då går vi över till sista sträckan här. Och i vattnet för Äger har vi Elias Sandström. Och för Sundsvall har vi då Simon Ryd. Ja, det ser ut som om placeringarna håller i sig vad det gäller ettan, tvåan. Men sen har vi på bana 5 Njurunda som jagar. Jagar då Sundsvall på bana 6 framför allt. Ja, det tajtar till sig de andra platsen, men det är fördel Äger här. Upp mot det sista växling. Då har vi Albins värld i vattnet för Äger. Njurunda har Ludvig Utterström i vattnet och Sundsvall har Lukas Sagmo. Ja, det blir en kamp om silverpengen ser ut som mellan Sundsvall och Njurunda på bana 5 och 6. Äger håller ifrån med Albin i täten.
Ja, det är en liten fördel där för Bonjurunda nu i kampen på bana 5 och 6. Det är för fortsatt äger i täten. Och där har vi äger i mål på 8-14. Och det blir Njurunda som tar silverpengen med 8-25 och 8-30 då på Sundsvall. Ja, vi fick lite spännande lagkapper här, härligt. Och då har vi simmat färdigt för detta pass, men vi har två prisutdelningar kvar.